Logg dag 1. Ni kommer bland annat få se det här. Pojken. Och sen tappar vi alltid till oss lite grann. Vardagslivet som fru och man. Kameran rätt upp i huvudet. Nu kommer Katrin fram, den riktiga Katrin. Och här vad jag har att leva med. Och sen har vi ju minstingen som alltid ska ställa till. Men lyssna på vad jag säger. Vad jag säger. Har vi pussas. Det där är faktiskt lite grann vad ni kommer få se i dagens video. Vi kommer släppa en ny video varje dag hela den här veckan. Klockan 9.00. Så glöm inte ställa klockan på klockan 9.00. Så ni hänger med oss i alla våra äventyr hela veckan. Och detta är något ni aldrig får sett för oss tidigare. För ni får verkligen följa med på allt vad vi gör. Så det finns liksom inga filter. Det är liksom det verkliga livet med familjen Arkombe. Det är liksom en hel dag. Ni får följa med oss från morgon, kväll. Vad som händer, vad vi gör. Och, så här, och det passar perfekt också nu för barnen är ju lediga också. Så, att, så att det, vi kommer nog göra massa. Det är så Halloween på tisdag. Och lite Halloweenfest på lördag. Och sen händer andra roliga saker också. Men det tar vi sen. Men först tänkte jag att vi kör igång detta avsnittet. Så gillar det konceptet, så släng tumme upp för denna videon. Och sen ta och prenumerera på kanalen. Jag tänkte så här. De har 7 videorna vi släpper nu. Om det är så att vi totalt sett på alla dessa 7 videos får... Vad ska jag säga, 10 000 likes på alla 7 videos. Det är inte så många likes per video, så att tummen upp på videon. Så ska vi göra detta en gång till i december. Tänk, vi kan göra detta en gång i månaden liksom. Och jag ska säga att det ska funka tidsmässigt också. Men vet du vad? Nu ska vi faktiskt bara sätta igång detta. Alltså daily vlog, dag 1 av 7. Let's go. Söndag idag. Vad gör Bella? Vad gör du? Vad gör du? Är du på musik? Du ser på musik, ja. Städar du ditt rum? Städar du ditt rum? Det måste ju se något sånt. Men vänta! Jag har inte städat på en månad, städar jag. Är det? Ja, men jag måste faktiskt säga till dig, Bella. Du håller faktiskt rätt bra ordning. Det gör du. Det är bara lite kläder ibland som ligger lite på golvet. Men det är... Vad gör du? Men... Ta upp den. Så. Jag tänker på projekt här. Färdig, jag har 100% med den. Jag bara filmar. Vad sa du? Jag filmar. Det är ju daily vlogs. Måndag till söndag. Men vi startar en söndag. Vad är klockan? Klockan är 2 eller? Nej, 3 då. Nej, har vi tagit bort klockan idag? Ja. Oh shit, så klockan är 3 egentligen? Klockan är 3 egentligen. Klockan är 2. Det var rätt sjukt. Så när jag vaknade vid 12 så var klockan egentligen 1 då. Nej! Det är klockan 3 på natten. Då. Var det därför tid gick så sakta igår? Ja, för att vi, igår när vi, när vilken tid är det då sprutade tillbaka klockan? 3. Åh, vi bara... Alltså när klockan var 2.59 så ändrat den direkt. Alltså, jag festade med några grabbar och jag kom inte säng från... När jag kom till säng, när klockan var 6. Då var alltså klockan 7. Oh my god. Jag är chocktillstånd. För vi bara, igår sa vi så här, vad fan, tiden går rätt snabbt idag. Alltså, det går rätt sakta den här kvällen. Alltså, det känns ju ändå så här. Vi lyssnar på en spellista som har hållit på i 4 timmar. Och det känns ändå som att den har hållit på hur länge som helst. Så klockan är ju bara... klockan bara 4. Då har ju det någonstans där vid 3. Har den hoppat tillbaka. Ja, det är jävligt konstigt. Ja, så är det. Klockan är i alla fall 3. Så vi startar ju denna dagen sent. Men klockan är inte 3. Klockan är 2. Det sa vi ju. Så att, ja. Och det vi behöver göra idag. Det är att det här är Lis. Hej Lis. Ska du säga hej till kameran? Hej hej, vad är läget? Är det bra? Vad spelar du för någonting? Ett nytt spel? Vad heter du för någonting? Jag vet inte. Är du duktig på det? Ja, det är ett... Vad gör du? Det är ett hotell. Är det ett hotell här? Äger du hotellet? Ja. Är du som en chef? Det är då folk som checkar in. Det är ganska lång kö, ska du inte kalla det här. Nej, jag ska göra det. Om jag får en sån knapp där, en sån, fast det ska vara... Så jag, sen kanske jag får en till, då är det 3. Det är så snabb. Det går bra för ditt hotell. Och jag har jättemånga städare. Jag har en där bort. Ja, de får städa. Och sen ska jag också... Ja, men är det kul då? Och så reklam. Hatar reklam. Ja, men... Vad ska vi göra då, Lisa? Vad händer imorgon bitti? Varje måndag? Eller varannan måndag? Vad kommer då hit hem till oss? Vet du det? Städ. Vi har ju städhjälp en gång varannan vecka. Och det har vi alltid måndag, ja. Så då brukar vi alltid spendera söndag liksom och fixa till lite grann.
Så att städet kan städa lättare. Exakt likadant spel. Aha. Nu har vi suttit här, jag och Lisa, och spelat ganska länge. Och huset är helt fullt. Ja, det låter jättebra. Kolla vår nya kandelin fick vi av kandelabel. Fick vi av min syra. Men Katrin ville att jag skulle städa köket och vika disken upp sig. Och det är det du ser här, köket. Saken är så här, vi har haft massa grejer. Typ lax och sånt, alltså inte laxsill. Vad sa du? Nej. Jag vet inte varför du frågar varje gång du ska in duscha. Syns man får jag duscha? Går du in duscha, gumman? Så att måste fixa här nu. Sälla vill bli utsläppt. Varsågod, Sälla. Alltså det är så. Typ, jag vet inte vad det är. Typ två gånger i dagen känns som man tömmer den här duschmaskinen alltså. Det går åt glas hela tiden. Alltså jag menar, titta här på bordet. Det är bara glas. Precis överallt. Brukar också tömma diskmaskinen, det ser typ så här, två gånger om dagen. Det bästa är, alltså gillar jag, det är när man har städat köket. Och man bara kan komma ut ur köket och bara helt städat, helt clean, helt snett. Det är det bästa jag vet. Men det är ju så här, det ska städas också. Och Bella och Elis brukar hjälpa till och tömma diskmaskinen. Brukar hjälpa till med ibland. Och städa i köket. Men man vill ju inte att barnen ska gå in i väggen. Det är jobbigt för dem. Livet är ju tillräckligt hårt redan. Denna videon, det är ju någonting som ni aldrig sett av oss tidigare. Förut har vi, när vi spelat in video, så kan vi spela in video under en hel vecka. Och under den veckan blir det då liksom en liten video till er på 20 minuter. Ska vi släppa en video varje dag, så är det verkligen att ni får hänga med i vårt privatliv. Så varje dag denna veckan ska vi släppa en ny video. Och ni får komma och följa vårt privatliv från start till kvällen. Och så släpps denna videon varje dag klockan 9 också. Så att om ni gillar ett konceptet, så lägg tumme upp, så kan vi ju göra detta lite ofta. Kan vi kanske göra en sån här video i veckan, eller två videos sån här veckan, och sen en normal video, eller normal. Vi gör ju bara vloggar nu till den. Men jag vet i alla fall en challenge som jag vet Elise vill göra. Skulle vi göra en challenge någon gång där vi äter allting i en färg? Ja. Under hel dygn, så vi gör det. Skulle ni också vilja säga det? Vi ses och gör den. Ska vi fan göra den? Det ska vi göra. Ska vi göra den nu i veckan? Ja. Ja, det ska vi göra. Det gör vi. Då vill jag vara rosa. Ja, så jag tänkte... Det är så svårt att hitta en rosa färg. Nej. Eller nej, okej, men spoila ingenting. Berätta ingenting, Elise. Vi väntar med det. Du får berätta sen. Elise har värsta idén här på den här challengen. Hon vill inte göra challenge-ekuleringar. Och så vill hon göra den här challengen. Jag äter samma färg under hela dag. Så att jag tänkte, när vi vloggar sen nästa gång, så kan vi kanske göra det. Så släng tumme upp då när vi ser den videon. Nu ska jag tumma diskmaskinen. Men då får du göra nästa vecka. Ja, det är nästa vecka. Men det är söndag idag ju. Denna videon kommer komma ut imorgon. Så spelar vi in det imorgon kanske. Tisdag och onsdag kanske? Ja. Och så kan du tänka efter riktigt ordentligt. Jag vet, det är det jag ska. Ja, men berätta inte för mig. Du får berätta sen i videon, okej? Okay? Kan skriva upp på papper vad du tänker. Du tog det bara. Ja. Jag ställer på golvet, så kan du göra någonting. Jag kan inte vara så nära den. Fan, äter upp dem. Jag kommer lägga den ner. Säger någonting och sen liksom. Ska jag ta den sen? Okej, Elise. Vi får ta, du får ta en liten GoPro istället. Mm-hmm. Så du kan när du är på fritid springa runt och vlogga. Sådär, det ser i alla fall relativt okej. Okay. Såklart så hittar man en massa glas i barnens rum och sånt där som man inte har dykt fram. Som man fick gräva fram i deras rum. Lite kvar där bara. Sen har vi ju, alltså, vi har så himla mycket Halloween-pynt. Eller det är Halloween-utstyrsel. Är det fest? Är inte det? Men du, Elise, tar du och plockar undan vardagsrummet. Det blir din uppgift. Men jag kan inte göra det, för jag måste fixa mitt täcke. Ja, men okej, men lägger man det, är det bara där då liksom, och känner att ja, men det där. Om jag lägger det på golvet så kommer det fixa sig helt själv. Jag tänkte de som är skitiga, de gärna. Kan du lägga in i tvätten, eller? Klart. Ja, men de som är skitiga, för det är vissa saker som är skitiga, va? Mm. Och ska du lägga in det på ditt rum, så ska jag hjälpa dig, okej? Okay? Mm. Ja, schysst. Det är ju riktigt snäll kompis då. Men du, ta in det på ditt rum, gumman. De sakerna... Nu lyssnar du på vad pappa säger. Hör du vad jag säger? Eller? Nej. Nej, jag märker det. Är den här skitig, Elise? Ja, då tar jag in och så lägger den i tvätten. Men du vet vad tvätten är annars? Nej. Nej, då får vi börja lära dig. Men jag vill att du tar in det på ditt rum. Kan du fixa det? Mm, vad bra. Mamma har varit ute och powerkat. Kläderna. Va? Är det varmt ute? Ja, det ser ut som du har svimmat på vägen och vaknat upp igen. Ska du säga dig själv? Håll dig själv eller? Vadå? Har du filmat dig själv? Ja, jag har filmat mig själv. Mm. Vadå, hur tycker jag det ser ut då? Om du kan förklara. Jag tycker definitivt att jag ligger i topp idag. Ja, jag tror på mig. Det är så. Kung på kvällen, kung på dagen. Ja,
Kolla köket, älskling. Kolla köket, älskling. Kolla, är det fint? Ja, du har plockat undan. Men det kan du inte... Så att du är duktig. Ska du få ett... Ja! Medalj. Yes! Har inte vunnit match. Vi är män, så det är minst det lilla vi gör. Vi måste ha uppmärksamhet för det, annars slutar vi göra det. Jag tror Lisa behöver kanske nya sängkläder. Ja, vi har någon sa det. Jag har redan fast. Jag tänker laga. Jaså. Ja. Cola Zero. Vi Katrin missbrukar Cola Zero. Är det inte bara du? Nej, jag tänkte precis säga det. Jag har hela familjen. Ja, men jag tror nog det är mest du och barnen. Om jag är så ärlig. Ja, men det är väl kon. Alltså, vi tror ibland att vi har en ko här hemma. Så, Det har skönt att ut och gå. Vad sa du? Vad sa du? Det har skönt att ut och gå med sig själv. Det har skönt att ut och gå med sig själv, ja, med sina egna tankar. Lyssnar du på podcast, eller? Här är en spindel. Alltså, Zelda, hon var borta i 30 minuter, okej? Okay? En timme. Okej, förlåt, en timme. Har hunnit med köket. Ja, men jag kan säga att jag satt med Elise ganska länge där med hennes iPad och mös med henne. Det är inget fel med det. Eller? Men det är en sak med mig sen med Katrin när hon går långrundor, att det finns alltid en agenda för att jag ska gå långt. Nej. Vad har du köpt här? Jättesnygga underkläder. Oh. Katrin ska posa! Är det så? Jag ser precis kom hem. Alltså, kameran rätt upp i huvudet. Alltså, vilken läsk var min? Vad sa du? Vilken läsk var min? Nej, jag trodde det var min. Nu ska jag och mamma Katrin på ett riktigt äventyr. Vad ska vi ha, mamma? Sina lås. Jag har låst upp den innan. Hej! Hej! Och vad ska vi ha här? Städa som vanligt. Jag vill inte städa idag, men vi ska... Du skulle hitta ett par skor. Lycka till. Är det grejer som ska göra bort? För släng in dem i min bil direkt då. De har ju varit här i 4 år. De har växt ifrån nu. De har inte alltid varit här i 4 år. De här har varit här i 4 år. Ska de här ge bort eller? Jag har inte skutt här i 4 år. Nej, det är sant faktiskt. Och de där här grejerna. Det där är en fin handduk. Varför är den här? Det är barn som lät den här. Det är ju gatan den ligger där då. Nej, men jag sitter inte in bara och lämnar den så kommer ut igen. Det här va? Katrin, 270 spänn. Nej, det var nog på rea. Ja, precis. Det var på rea. Ja, det där är ju Katrin. Men så tur jag återanvänds dem till någon annan. Skänker bort dem. Den där. Oj då. Ja, här är jag. Vadå? Här är alla... Ja, nej, de här fanns inte. Ja, det kan jag inte tänka mig att de gör. Ligger de på? Inte. Det är nog faktiskt du som lagt ner den i påsen. De är egentligen slängas som inte har bit. Okej. Okay. Då får jag ta den och så på ett tipp i veckan ändå. Så slänghögen kör vi här då. Den här jäkken är ju rätt... Det är väl Bellas, eller? En gång och sen så... Jag köpte den förra året, tror inte det. Ska du flytta släden innan du ramlar och slår ihjäl dig? Ja. Jag ska köpa en sån hållare. Ta borren i här. Och köpa en sån hållare där. Som man kan ta och hänga upp den. Det kan bli snyggt istället för att jag alltid ligger så här. Laddning 24/7 här. Ja. Men här satt ut fina skor, älskling. Jag har slängt en AC där borta. Slängt en AC? Ja, men det är du. Jag tror så, den står en AC här, men den är inte slängd. Jag känner lite skor här. Rollerblades. Ja, men det finns, är bara skridskor och rollerblades. Ja, okej. Sen här, nu kommer Katrin. Nu kommer Katrin fram, den riktiga Katrin. Nu är det här vad jag har att leva med. Och en spindel. Hur stor var den? Berätta mig hur stor den var. Kan du visa? Eller du får inte plats i ditt omfång liksom, så står den där. Förra, men när Bella skulle pröva konståkning 2 gånger. Nej, jag får köra den. Ja, gjorde det, ja, det gjorde. 37, men 37 kan de till och med passa den fortfarande. Nej. Men de passar dig? Nej, men de passar dig, älskling. Du vet själv om man får för sig att åka skridsko. Jag kan inte åka skridsko. Nej, men det är det som är grejen. Då har vi ett par skridsko. Du kan testa om de passar dig. Du får inte ge bort någonting som passar, det är onödigt. Nej, där uppe är ingenting här. Det är bara skitlarna där uppe. Ja. Här passar ju lite. Ja, nej. Precis, lasta cykla. Nej. Ja. Halloweenkläder om någonting i norr. Kanske mina vinterkläder. Jag kan... Hör vad jag har. Hör ni? Låt, André. Hör ni, hon håller på med mig. Nej. Vem hängt den där? Nej, visst är det var jag. Du hittar på som ser ut, eller? Nej, du gjorde inte. Jag hittar kläder, för jag var av lite med så vinterkläder och vinterklänningar. Ja, vinterklänningar. Ja, alltså det är såhär stickade klänningar så att du inte går med resten. Vi pallade pallarna precis. Mm. Oh, det var knappt. Vi pallade. Lyfta dit dem. Skicka ner uppfarten.
Här ser lite bättre ut. Här är fortfarande projekt att göra. Ja, det var det. Nu ska vi faktiskt laga mat. Vad äter då familjen Arkombe en söndag? Är det liksom oxfilé? Är det en god hemmagjord biffbuljong eller något sånt här? Nej. Vi lagar faktiskt spaghetti. Och så har vi köttfärssås. Vi har faktiskt fryst in. Sist. Jag vet inte vad Katrin håller på med. Vad gör du? Jag har köpt barbieskor. Åh, barbieskor. Man kan inte ha flat feet. Nej, det kan man inte ha. Det är inte om man är Barbie. Ja. Vi kanske ska säga vi ska ha Halloweenfest. Men jag kommer vara zombie Barbie. Zombie Barbie. Och med tanke på att jag inte kan gå i de här så blir det hur bra som helst. Bara. Ja, du kan ju gå och gunga fram. Du ser lite stor ut, eller är de inte? Jo, men då har jag fått ta någon sån helge. De ska hellre vara stora än för små. Ja. Men jag tror faktiskt att jag kommer behålla dem, för de är lite galet höga, känner jag. Jag vet liksom inte när jag ska... Det handlar om en vana liksom. När jag ska ta mig runt i dessa. Jag tänker att du får börja gå med sådana på jobb kanske. Ja, jag vet. Där kom Bella i bara BH. Den tar vi bort. Det här är gå. Jag har kollat telefonen och försökte futta skorna. Ja. Martin kom in till kissa. Ja. Jag vet inte om han tänkte på det, att jag bara sitter där helt själv och så var jag högklackat och mjuk. Han bara, han kan klä upp sig till Andreas. Eller hon kan klä upp sig till Andreas. Högklack, går inte här högklackad hemma. De är snygga och sen är de nog guldiga, så de är liksom här. När ska man använda dem liksom? Nej, ja. Jävlar vad lång du blev. Kom hit då, kom hit då. Så håller du nu. Ja. Trevligt att pussa mig. Du får inte borsta tänderna på hela helgen. Jo, det har jag gjort. Vi ser hur det går för Lis. Lis har ju fått den värsta uppgiften här nu att ställa sitt rum. Jaha, hur går det Lis? Bra. Är det bra? Jag har en klart mitt bord. Oh my god! Wow! Man kan se ditt skrivbord. Hon har gjort det här för kinden. Hon har börjat med foundation. Va? Jag vet. Kolla här. Ska vi ta och lägga saxarna? Ska jag pappa ta saxarna? Så kan jag lägga dem där de ska vara. Två saxar där liksom. Titta, klädhögen som har varit där i flera veckor börjar sakta och säkert försvinna. I 1000 veckor. I 1000 veckor, ja. Så ska du plocka undan det på golvet här sen också. Det är liksom så... Du har det stora, det har du lätt för att få bort, men sen de här detaljerna, de glömmer du väldigt. Och sen kan jag pynta. Och sen kan du? Pynta. Ska du pynta? Vad ska du pynta? Halloween. Hall och vin pynta. Ja. Och här har vi då Katrin in real life. Det måste vi visa här. Då har vi Katrin, då har vi en skolåda där. Sen har vi ju massa paket där. Jaha, men det är saker som jag beställt till Lis. Så beställer så här. Beställa en sak till Lisa, så har du typ 7 saker där i påsarna som inte händer själv. Nej. Och du är duktig på att skicka tillbaka paketen också. Man måste inse sina starka och svaga sidor, älskling. Det är en lille kapp och svaga sidor. Ja, precis. Jag har väldigt mycket kläder hos mina vänner. Jag har det också. Det är det här med att liksom, ja men du... Som tur är, du vill bara handla med på Stadium. De har ju så 365 dagar så öppet köp. Det är så bara Stadium. Frågan är om 365 dagar hjälper. För du är så här, du vill gärna utnyttja allt i sista sekunden. Så dag 364 så står... H&M's till dagar. Ja men 30 dagar är väl... Och pastan! Jag kommer med dem imorgon. Oj! Ja. Fan! Katrin, gav mig en uppgift. Ge mat till Zelda och fixa pastan. Ja, får se hur det går. Och så är det störigt när all pasta... Vi använder ju bara Barillas pasta här hemma. För att grannen jobbar på Barilla. Reklam! Måste vi reklammärka denna videon nu? Den klöv glömde sätta igång den igen. Så jag har ju inte alla hönsen hemma här idag alltså. Ja, det är alla Katrins beställningar. Nej. Jo. Det är där ute. Okej, lite. Vi håller på att fixa. Vi ska fixa här inne. Så att vi har ju börjat bygga upp den här bara för att få lite känslor. För allting här ska rivas. Sen behöver vi nya vitvaror. Då har vi väl ett troligtvis ett samarbete på gång med Samsung. Men vi hade den kontakten i sommar. Så att det är lite dåligt på. Ja, men det var liksom vi hade så många projekt igång i sommar, så jag sa ju ändå till dem att det är liksom inget projekt som vi kommer starta nu liksom, så att jag får ju bara hoppas på att de vitvarorna har ställt undan till oss, för att det verkar som att vår tvättmaskin har gått sönder. Så att det är perfekt nu. Sa du? Ja, men jag har kollat det precis. Jag har koll. Jag har 100% koll, älskling. Du måste lita på mig. Tror du kanske? Nej. Är det du, man? Jag ska ha på mig de röda tröjan imorgon. Aha, jag borde lägga fram kläder. Det måste vi göra med Elise, för annars blir det kaos på morgonen. Annars, Elise brukar ju klä sig som Lady Gaga. Lämnar du in läsläxan? Va?
Nej. Ja, men gumman, det är första läxan du har fått. Och du har levat in den. Saken är så här, Elise, du är ju rätt duktig på att läsa, det är du. Men jag var ju inte där då. Nej, och saken är så här, Elise var så noga med att hon skulle läsa färdigt sin bok på en vecka. För att då skulle hon få en guldstjärna. En guldstjärna. Och vad hände onsdags, Elise? Jag var sjuk. Och då när jag skulle lämnas in och bara nej, och så sa jag till henne, Elise, du måste lämna in den på torsdag i alla fall så du kan få din guldstjärna liksom. Men man måste göra det på onsdagen. Ja, och bara, och nu missade du onsdagen. Mm. Men vet du vad? Du får en guldstjärna av pappa för du läste den på en vecka. Det står ju datum i den när vi läste. Så hon kan faktiskt säga att du läste den på en vecka. Men du måste ha en ny bok så vi kan fortsätta läsa. Ja. Ja. Kanske är någon... Kanske jag kommer få en med små bokstäver. Ja, jag vill, måste pröva det, eller hur? Ja. Med små bokstäver. Och nu fick du en bok med bara stora bokstäver. Och man skriver med stora bokstäver hela tiden. Ja. För då ser det ut som att man skriker hela tiden. Man börjar med stora bokstäver och om det är en mening som slutar med punkt. Alltså, hon är så smart den här tjejen. Hör du det? Hör du? Ja. Hon bara... Man måste ha stor bokstav efter man startar en ny mening när meningen slutar med en punkt. Ja. Hon har fått det från dig. Ja, inte smart i alla fall. Hon har fått det från sin lärare, så hon skriker. Innan vi ska äta så måste jag faktiskt berätta om Zelda. Vi lämnar in Zelda, vi kommer berätta var vi lämnar in dig någonstans. Men du skulle klippas lite. Hallå, jag snackar med dig. Kom Zelda, Zelda, kom hit. Jag vill inte vara med. Kom hit då. Kom, kan du sitta fint? Sitt fint. Jo, kommer du ihåg när vi var iväg och klippte dig? Hur gick det? Det var inte bra tyckte du? Ja, det gick väl sådär. Ja, men det gick bra. Du skötte dig, du är jätteduktig. Men de som klippte dig, de vet inte riktigt hur man skulle klippa en golden retriever. Så att de, alltså det finns ju vissa saker som en golden alltid ska ha. Och det är ju bland annat, för din tass. Nej, sitt fint. För tassen. Tassen. Tack så mycket. Det är ju de här fanorna som finns här. Utan det är ju ganska långt hår här. Och det de gjorde här, då hakar ner alltihopa. På andra tassen. Tack. Så överallt. Så att, ja, så Zelda liknar just nu en labrador. Vet du vad, Zelda? Du är fin. Du är fin ändå. Du är så himla söt. Jag vet inte hur rullat han någonstans. Så nu är ju klockan 6. Det är ju rätt sen mat för Zelda. Va? 10:05. Ja. Jag kollar fortfarande på fel klocka. För Zelda är det ändå en timme sen mat. Ja, så är det. Nu är det mat i alla fall. Maten är serverad. Såklart, vi har alltid grönsaker till maten. När mamma är hemma. När mamma är hemma. Nej, vi brukar aldrig äta grönsaker. Men Elise frågar så har vi en grönsaker hemma. Så käkar vi tacos i fredags. Så att det har vi. Nu har Zelda ätit så nu ska du ut och bajsa. Jag var klippt i dig. Det är någonting som heter med våra utelampor. Här står att allting är tänt. Men vad tycker du, Elise? Är det tänt här ute? Det är becksvart ute. Ingen lampa är tänd överhuvudtaget. Det är nog säkert gott, men fan, det var säkert gott, skulle du inte sett. Kolla här, rena natten. Säkert kan inte gott. Jo, det har hon nu. Aha, jordfräsbrytaren har gått. Det var konstigt. Hon har som hintar. Snälla, håll uppe. Annars har vi problem. Cross our fingers. Har jordfräsbrytaren gått som du gjorde andra så brukar det betyda att det är något elfel någonstans. Men våra lampor funkar inte i trallen. Jo, men de kommer till att de tändes nu. Ja, okej. Ja, vi får se här. Och här sätter jag tossen. Ja, bra. Check. Jättekonstigt. Katrin satt upp precis upp foto på våra barn. Där har vi dem. Ja, det ser ut som våra barn. Riktiga jävelsungar. Nu ska vi köra. Var ska vi nu, Bella? Till Lund. Till Lund? För people. Men jag ser inte tror jag ser där. Har en lilla kameran. Och sen så backar in i mammas bil, lite tråkigt. Är det förhör nu som gäller? Mm. Till dig? Mm, ja, det var just. Lite bländande, men vi får stå ut med det. Yeah. Så är det när man kör daily vlogg och det är mörkt ute. Mm. Ja, nu jävlar är det, Bella. Nu ska jag ställa mot vägen. Va? Ja, du får själv välja om du vill svara på frågorna eller inte. Jag har lite frågor jag vill ställa till dig. Ja. Va? Det är många som frågar och undrar om Isabella Arkombe. Har hon pojkvän? Det kan hända, vet inte så att säga. Kan man ha lite, finns det liksom bara... Vi gillar okay. Spotlight, bror. Ja, vi får bli spotlight. Jag får tona ner det. Jaha, det kan hända att hon har pojkvän. Okej, okay. Du vill inte säga det. Jo, men ja, typ. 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 Det är
avancerat. Jätteavancerat. Nej, det är inte så avancerat egentligen. Nej, men typ. Alltså vi är liksom inte ihop. Nej. Men ändå ihop. Nej, precis. Ändå, ja, precis. Det är inte ihop. Det är inte ihop. Det är ju, heter det? Det är väl ändå, om jag får säga det till kameran. Mm. Den enda killen som jag känner att är faktiskt bra. Och trevlig. Mm. Trevlig? Har du pratat med honom? Det är klart jag har. Träffade han senast igår. Ja, men... Ja. Och han kom fram till mig och presenterade sig. Hej Andreas, även när du snackar med FaceTime med honom så sa han hej. Ja. Sådana saker betyder mycket för oss föräldrar. Bara liksom visar, hallå! Du dog lampan. Ja. Så att, och det tycker jag är trevligt. Mm. Ja, men alltså, jag tänkte på pojkvän liksom när man är 13, är det va? Mm. Ja, det är det. Det här funkar, det ser lite ghosty-aktigt ut ju. Men det, så, det ser ut att vara bättre just det. Alltså, har ni pussas? Kanske. Kanske! I med när han ser det här. Han kommer ju se det. Ja, ja, det är det han kommer göra. Varför skakar du? Är du nervös? Men jag skakar hela tiden. Ja, okej. Okay. Det är en vana. En vana, ja. ADHD. ADHD, host, host. Så att, alltså, jag tänkte... Gud, alla kommer ju se det här, alla på skolan kommer bara, åh, du bytte ett... Ja! Ah! Ah! Du sa hans namn! Ah! Nej, det där får du blurra! Ja, ah, är det så? Ja, beep! Det är roligt om inte blurrar det ju. För då kan alla manna jävla rötägen till killar och bara... Ja. Han är ändå rätt snygg ju, men... Jag är snyggare. Alltså han... Ja. Ja, precis. Beep! Beep! Nej, igen. Du får inte säga hans namn, du får inte. Nej. Vi håller hans namn hemligt nu. Ja, men fast alla vet om det. Ja, men det är bara de som du känner. Mm. De ser det som vet om det. Och jag menar, det kommer kanske tillfälle, ni ska ju på dejt imorgon. Alltså det är ju inte säkert. Det är inte säkert, ja. Nej, alltså det är väldigt oklart just nu. Jag vet inte riktigt vad han vill. Aha. Ja, men han vill det. För den här libidon kommer komma imorgon. Då måste han vilja. Klockan 9 på morgonen. No pressure. Så ta med den stora plånboken. Mm. Här har vi inget jämställdhet. Så jag vet inte om vi kommer att säga så. Okay, yeah. Det är ganska oklart. Det är oklart. Ja, men det blev ju mysigt i alla fall, vilket fan som helst. Ja. Skitsamma om vi säger så långt. Ja, men det finns ju fler dagar på detta året. Ja. Det är inte så att det är imorgon sista dagen den här världen kommer finnas. Kanske. Kanske, vem vet, vem vet, vem vet. Ja. Nästa fråga. Nästa fråga. Det är ju, det är en sak vi, det är mycket saker vi kommer att snacka i denna videon som vi inte normalt brukar snacka om. Ja. Eller denna videon, de här videorna, för att oftast när vi sticker iväg och vi liksom typ vloggar, så åker vi iväg och gör det. Alltid gör någonting. Det ska alltid hända någonting. Ja. Nu är det mer så här, denna, alltså de här videon kommer att heta Det verkliga livet med familjen Arkombe. Mm. Och så kommer det finnas 7 delar liksom. Men det är, vi ska ju på en sak imorgon. Mm. Eller på tisdag, vad menar jag? Mm. Så den tisdags video kommer komma på onsdag. Mm. Vill du berätta vad vi ska göra då? Jag ska köra moppe. Ja! För Bella ville ta moppekörkort. Mm. Ja, just det, du ska köra mig till Lucentral Express House. Ja, jag är bara, jag vet vad jag kör någonstans. Ja, det är ju så ja, precis. Ja, men det är ju kul att ta moppekort, ja, liksom. Ja. Så att vi har ju, vi ska träffa faktiskt Mårtenssons trafikskola. Mm. Och de har faktiskt hört avstånd till mig och frågat om du Bella, jag är 15 nu, ska inte hon ta kort? Vill du komma hit och provköra? Mm. Så vi ska åka bort till ett av deras områden, de har ett område som är inhägnat. Som du får lov att provköra. Mm. Så då ska du provköra moppet för första gången. Mm. Jesus Christ, alltså. Mm-hmm. Är du nervös för det? Nej. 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 Ja, det är ju som att köra en elskoter. Ja. Förutom att du sitter ner. Ja. Och det var sen en, låter lite mer än en elskoter. Den har bara en växel. Och då innebär det att, men i december månad får du börja övningsköra också. Mm. På moppe. Och får du, man får lov att börja övningsköra moppen när man är 14 år och 9 månader. Mm. Kommer göra. Och det gör du nästa månad. Så att jag måste kolla upp om man söker tillstånd och sånt här. Mm. Bara. Men jag tror det kommer bli skitroligt. Mm. Och sen tar du moppekortet då i mars. Och då är det ju teori. Mm. Skriva prov. Och sen är det uppkörning. Mm. Och så visa att man kan köra i trafiken. Så, du klarar det? Ja. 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 Det klarar jag. Klarar du.
Ida. Men nu ska du träffa... Lyra. Lyra ska du träffa. Och vad ser ni så att du äter middag tillsammans? Mm. Det låter sjukt trevligt. Vad ska ni äta? Jag vet inte. Alltså, det är allting kanske är stängt. Så jag kommer med kebabrulle typ. Ja, kebabrulle i vagnen. Ja, typ. Men allting är öppet nu. Restauranger sånt är öppet nu. Men jag tänkte... Om du nu skulle gå på dejt med han imorgon. Alltså ska jag inte gå på dejt bara? Nej, jag vet. Bara hänga liksom. Ja. Ni kanske kan ta med er en kamera. Nej, pappa slut. Nej, pappa sluta. Alltså aldrig i livet. Det är lite tidigt nu. Lite tidigt, vi får se vad det leder till. Ni kommer någon gång få reda på hur han ser ut och vad han heter. Men vi tar det steg för steg. Mm. Ja. Nu kommer alla ställa in sig på. Jag ska fan ta reda på vad den jävla killen heter. Så kommer det gå så här rykte runt. Börja att söka. Mm. Börja söka. För att du har träffat två killar tidigare. Yeah. Som ett jävla rövhål. Ja. Yeah. Och jag hoppas ni ser detta. Yeah. Killar. För ni var jävla svin. Ja. Yeah. Så att så är det. Men jag är så glad för din skull. Ja. För att man ser hur glad Bella är. Hör du det nu? När du ser detta? Killen. Killen. Ja, vi säger hej då till Bella. Vadå, så på riktigt märker man det? Vadå? Att jag är glad. Ja, det tycker jag. Kommer du ihåg när du kom hem en dag då du sa att du hade pratat med honom eller något sånt här? Mm. Så var du så jävla glad. Och du, innan det så var du så jävla sur. Så det var liksom som en glad och lycklig Bella, och när Bella är glad så är jag glad. Då blir livet lite lättare för oss föräldrar också. Ja, men nu är snart minnet slut på kameran. Mm-hmm. 6 minuter kvar. Åh nej! Vet du vad jag ska göra nu? Oj, jävlar. Jag ska till hemmakväll och handla godis. För det förtjänar man så här en söndag. Det är så skönt att handla med en söndag. Det är knappt med folk innan, så får man blanda lite lugn och ro. Så nu har Elise tömt diskmaskinen här hemma. Duktig du är, Elise. Men Elise har liksom börjat på sista tiden så här tömma halva diskmaskinen. Bara. För att du säger att du inte når upp. Men vad fick vi reda på? Att jag når upp. Du når upp, ja. Hon alltså underskattade sin egen längd. Så nu har du tömt hela diskmaskinen. Nu kommer mamma hem och står ute i utrummet. Och precis varit ute med kvällsrunda med Zelda. Vi brukar ut med Zelda 3 gånger om dagen. Så det är på morgon, lunch och på kväll då. Sen har vi ju tomten som hon springer ut in hela tiden. Men nu börjar det här se ut som ett kök igen. Så att nu kan vi kan städa komma imorgon och städa ordning. Jag ska bara säga godnatt. Vad säger du? Jag ska bara säga godnatt. Vi ses imorgon. Så att klockan är just nu 20:10 och då brukar största delen av familjen gå och lägga sig faktiskt. Det har varit en väldigt kort dag idag, för jag är ju typ upp klockan 12 idag. Det händer inte varje dag så att säga. Men imorgon är det måndag och då är det en normal vardag. Så ni får hänga med. Så att glöm inte att prenumerera. Och tumma upp in om ni gillar det konceptet. Det är liksom, det blir mycket, mycket mer intimare. Det blir liksom mer att ni verkligen får se vad vi gör om dagarna, och istället är det etablerat att nu ska vi iväg och shoppa eller någonting, utan detta är verkligen oss live. Det riktiga familjen Kombe. How we are.